suddenly the change was here. Cold as ice, I'm full of fear. There was nothing I could do. I saw slow motion pictures of me and you. Det jag har gått igenom har varit så, är så speciellt, alltså att jag, alltså, jag är så otroligt tacksam över att jag sitter här. Jag är så glad för det. Blev sjuk så blev plattan blev någon slags tröst i, alltså att jag försökte liksom vara i plattan så mycket jag kunde, eller spela så mycket jag kunde, låta konstigt kanske, men lyssna på mycket musik i perioder för att få kraft. Bara gå igen långt och fel, så känna in, nej, där kan vi igen, inte något stress, inte något hets. Nej. Bara att du känner dig liksom nöjd. Mm. Men är det ingen mer ställen då som du ska tänka efter kritiskt? Jag skulle lyssna på det en gång till. Ja. Jag slår på det. Oskar, ska jag bara lyssna på det en gång till? Kolla här. Och så vänder du där. Jag skulle ut och spela med en Roxette. Och jag hade så mycket kul grejer framför oss. Det var bara... Ja, de mådde jättebra faktiskt. Och sen då på eftermiddag, eller på förmiddagen, så skulle Mikael skulle jobba med en kompis, och så sa jag, vi ses lite senare, så han visst, så, alltså han var hemma fortfarande, så, och så typ bara han 20 minuter senare och sånt där, så började jag bara tappa synen på höger öga här. Bara försvann liksom. Jättekonstigt var det. Vad är det som händer? Synen. Så låg jag på länge med vila ett tag liksom. Men sen minns jag egentligen inte så mycket mer än att jag hör Mickes röst. Men Marie, hör man liksom mitt namn liksom, att då har jag alltså slagit mig så illa i huvudet, för att jag får en sån ett epileptiskt anfall, så att jag är helt krossad och mår, eller krossad låter ju hemskt, det är så illa jag inte, men väldigt illa däran alltså. Och sen så var det ju bara ambulans inte Karolinska. Och så, ja, resten vet ni. Suddenly the change was here. Cold as ice, I'm full of fear. There was nothing I could do. Det var väldigt viktigt för mig att skriva om att jag blev sjuk, för att jag blev en chocken i det. Så jag var, det är ju därför jag skrev den låten som heter The Change. Och det var ju förstås väldigt svårt, men det var en befrielse att kunna skriva om det. Och så jag känner att den säger liksom så mycket. Skitförbannad att jag blev sjuk, det är klart. Fan, jag vill inte ha en jävla cancer liksom. Vem vill ha det? Det är klart att man inte vill.
Vi hade ju ett långt break i med Maries operation och behandling, medicinering sen. Och så att vi tog väl upp det här någon gång vårkanten 2003, eller vintern 2003 tog vi upp inspelningarna. En halvtimme, eller ett halvår försenade. Och spelade in i perioder som, och skrev i perioder, för vi hade ju inte allt material klart då. Ett tag så trodde jag faktiskt att det kommer inte bli någon. Vi kommer att lägga ner det. Jag kommer inte orka, kändes det ett tag. Så det var otroligt skönt när jag fick krafter tillbaka och fortsatte. Och i och med jag kom igång igen så den ena gav mer och mer. Liksom. Alltså, kraften blev bättre och bättre ju mer jag orkade. Så att det gav sig. Alla vet vem man är, det är jag van vid. Men att bli sjuk i ett sånt läge, det var ju väldigt svårt. Och väldigt, vad ska jag säga? Det är ingenting du överhuvudtaget kan tänka dig eller känna av det skulle kännas. Eller, så att när det händer så det är så makabert. Så overkat. Jag tyckte det var svårast för att folk har så dålig respekt. Det tycker jag är väldigt synd. Ni vill ju gömma oss för att de var ju, pressen var ju överallt. Sprang en massa folk. Ja, här är man som har blivit vansinnig och fick jag, det var ju frihet. Jag kunde inte gå ut med barnen för det var fullt med journalister och allt och fotografer. Folk som bara stod och väntade på att få en skymt av oss eller någon, en kommentar eller ja, av hur jag mådde eller hur var det nu. Ja. The darkest part of the night when April snow is falling down. Det känns inte hur man... Ta den igen. Det är svårt för det är så... man vill så mycket man behöver andas. Så försöka låta det bli det. Jag vet inte så. Så här går ju inte en skiva till. Det man spelar ju inte in. Man kan, det finns ett uttryck som heter på liv och död. Va? Men vi har ju levt i det. Vi har ju levt med den här chocken under hela den här inspelningen. När man har stått och här inne musiken har stått och stämmer och man står och dealar med någon
med någon neurokirurg från Lund samtidigt. Och det har varit... Det är liksom upp har inte varit upp längre och ner har inte varit ner längre. Allt har bara varit omkullkastat i ett totalt inre kaos. When April snow is falling down after two bottles of wine. Det tog nästan ett halvår innan man riktigt började fatta vad som hade hänt. För jag var så blockerad. Men nu är det liksom... Nu har jag kommit så mycket längre i mig själv. Och jag är mycket gladare, mår mycket bättre. Vilket har gjort att jag kan... prata om sjukdomen på ett helt annat plan. Liksom. Det är inte så... Det känns inte så jobbigt. Det känns rätt okej, okay, faktiskt. Nu vet jag precis. Nej. Allting känns som det har blivit dubbelt så starkt, alltså, faktiskt. Och jag kan inte säga varför. Det är bara så. Det känns på något vis som att det värsta är över. Och det känns väldigt stort, alltså. Och jag kan inte... Jag är så glad att jag kan säga det. När vi började inspelningarna så hade vi ingen tydlig strategi för vad det här skulle vara, vad konceptet, om man kan säga det, på skivan var. Om det fanns någon röd tråd eller om det bara var frågan om att ha kul och spela in låtar man gillar. Men i Marie blev sjuk så var ju helt plötsligt den röda tråden där. Att vi hade ett stort behov, både Marie och att skriva om det som hade hänt. Att man började skriva låtar igen långsamt och började skriva om vad som hade hänt. Började liksom skriva om det liksom i texter, i tystnad. Så började jag så, tror jag. Och sen började jag långsamt liksom sjunga liksom inom mig, för mig själv liksom. Och så kom det långsamt tillbaka. Så det har varit en väldigt skön stöd egentligen, musik. Second Chance handlar om att jag får en andra chans. Att jag, i och med att jag blev sjuk, så känns det som att jag fick en chans till. Att jag klarar det.
Det är bra. Ja, vet inte. Tycker jag var bäst hittills. Ja, det var det, va? Ja, både den här och den innan. Då vet jag att vi har två bra slut också. Ja, jag tror det. Micke har ju, så från det att jag blev sjuk så har jag ju varit vid min sida hela tiden. Och stöttat och jag fattar inte hur han har klarat det så bra som han har gjort. Det är otrolig styrka som jag har fått av honom. Det är oerhört stolt över. Här blir alltid skönare. Mamma, Micke Bojor. Mamma. Kul som 17 Kjell Andersson på EM. Tänk på omslag och videos och Marie Fredriksson, du står Bojor, tycker du? Nej, Fredriksson. Ja, Fredriksson. Det är artistnamn. Ja, det är... Så alla sådana här grejer är alltid Fredriksson. Ja. Bojor är mitt privat. Ja. Första gången Micke och jag träffas var det något av det häftigaste jag varit med om i hela mitt liv. Jag hade ju rest så mycket, men också sett. Jag hade varit väldigt mycket, rätt så mycket ensam faktiskt. Och, så det var ju helt otrolig upplevelse när vi träffades. För det var bara, kärleken var total. Och det gick bara som att knäppa med fingret och bara så här. Så var det. Och sen kommer referensen. Och då är ju din... Men då spar vi den. Som du sjunger. Ja, den behöver inte jag. Den behöver inte jag. Men det är, visst är det? Oh, jag vill spela. Alltså, postförbundet. If you want me afraid. Jag hade träffat honom någon gång, så jag visste ju vem han var liksom, så där, men jag vet inte, kände inte honom direkt så. Och på hotellet så kommer han där liksom bara, och vi blev så glada av att se bara. Mitt inspelning, och det är bättre att säga. Precis, berätta, vad helt fantastiskt. Så precis kommer du när jag säger det. Det är fantastiskt. Telepati. Ja. Går det bra? Ja, gott. Jättebra. Det har varit jätteroligt. När kommer de då? Ja, de kommer om en halvtimme till kvart. Okej. Okay. Ingen stress, alltså. Take your time, för att vi kan matcha lite grann. Mm. Visst. Okej. Okay. Hej. Hej. Vad? Vilket? Ja, men det var ju nästan lite spökligt, eller hur? Den dagen, den var bara så här, det var som en, jag ryser, förstår du, det var alldeles så, bara så en film. Och sen så på nästa, samma dag, ja, på kvällen, blev vi ett par. Det var snabba ryck.
Kände att det var ju som att träffa sin rätta hälft. Som det här epoxylimmet och härdaren. Så det kändes ju fantastiskt rätt från början. Och sen så åkte Micke vidare då till Nya Zeeland på sin resa. Och så åkte jag hem. Men sen pratade vi i telefon på morgonen och på kvällen. För det är olika tider ju. Alltså de telefonräkningarna som jag hade. Jag ska inte säga hur mycket det var, men det var herregud. Det gick åt ett mycket del. I think of you every day. Vi är så lika på, ta till exempel musiken. Där har vi pratar precis samma språk. Vi vet, förstår varandra exakt. Har alltid gjort med musik. Så där vet vi precis vad vi snackar om. Vi har samma smak. Det är så lätt när vi håller på med musik tillsammans. Det är bara naturligt. Kompositör man är gift med. Han är fruktansvärt rolig. Man kan också bli jävligt förbannad. Så det är skönt. Alltså det är liksom det är väl tydligt mellan oss. Skönt. Suveränt. Fantastiskt bra. Ja, att gå ut på stan och handla och vara själv eller vara folkstirrar och så här, det måste man leva med. Det är bara så. Annars kan du inte göra någonting. Du måste kunna ha ett normalt liv. Liksom. Du kan inte bara gömma sig någonstans till att gå ut. Marie, kan du bara flytta lite grann så? Där, topp. Där är bra. Åh. Alltså när det hände, när jag blev sjuk då, och då gick jag igenom så mycket behandlingar, så väldigt tunga, svåra behandlingar, och då blev det att jag tappade allt håret. Och det är klart att det var ju jobbigt, för alla tittar ju på en och så, att man känner ju inte igen en riktigt, och man såg liksom sjuk ut, väl någon som, ja, kan många tro kanske, eller tycka.
Men ja, jag tyckte det var rätt snyggt. Jag gillar ju kort hår. Så jag tycker faktiskt att jag tyckte jag såg rätt rå ut tyckte jag faktiskt. Jag tyckte det var så jobbigt att tappa allt håret. Och sen kommer det tillbaka. Så det är nog bara för jag har alltid haft så kort hår. Så att det har inte varit så no big deal. Ja, vi ska sitta här på East, ska käka lite och är på väg till Polar Studios där vi ska träffa Kjell Li, Dimberg, Åsa. Ja, det är väl dem typ. Och vi ska spela upp 6 låtar från vår platta. Sen min första engelska musikplatta, vilket är helt fantastiskt att jag har kommit så långt. Jag tycker det är jättebra. Framförallt så tycker vi ju förstås att det är ett mästerverk vi håller på med. Det är det. Mm. Vänta bara. Hej då. Alltså jag älskar ju liksom att sitta och spela lite stilla och fint med flygeln så där förstås. Men det har jag gjort så mycket. Så liksom gör inte det egentligen så mycket mer. Jag sitter någon gång så här, man skriver en låt så där, men jag föredrar ju liksom att lyssna eller röja och sjunga med fullt ös och liksom mycket mer energi egentligen än vad jag gjorde förut. Så att egentligen tycker jag att min musikalitet har förändrats och blivit mycket, mycket råare. Den håller vi på med just nu. Kommer det lysande. Livsfarligt. Någonting som har varit tufft med sjukdomen det är att jag har ju fått börja om igen och lära mig läsa. Jag har fått börja om igen och lära mig räkna. Så det måste jag träna på nästan varje dag för att överhuvudtaget kunna liksom hänga med. Så det är tufft. Man får börja om igen. Liksom. Men det kommer ju gå över, det tror jag, men det tar tid att göra det. En process. Barnen har ju hjälpt mig väldigt mycket. Micke har ju hjälpt mig väldigt mycket. Och tack och lov alltså att familjen har varit så stark. Och det har varit min största styrka, helt klart. Jag sitter ensam kvar.
det bästa, det låter inte klokt kanske, men det är att skrattet har jag kvar hela tiden. Det har haft kvar någonstans, även om det inte känns så ibland, så kommer det där tillbaka. Har liksom hjälpt mig att kunna skratta då och då igen. För även hur jävligt den har varit och hur dåligt jag har mått, så har jag liksom kunnat komma tillbaka till skrattet. Table in the Sun är jag otroligt glad för den sista låten som är skriven på plattan. Och den beskriver verkligen de här två sista åren. Så det känns som en bra avslutning, tycker jag, med den låten. Ja. Avslutning på plattan och ja. Så det känns väldigt bra att avsluta med den, tycker jag. Table in the sun, it's all I want. Jag är i kontakt med Gud varje dag. Det är väldigt varmt, det är väldigt stort. Det var svårt när jag var liten, för att min äldsta syster Anna-Lisa, hon omkom i en bilolycka. Och då var det väldigt svårt att förstå att Gud fanns. Så att det tog väldigt lång tid för mig att egentligen tycka om Gud. I och med det hände. Men så långsamt så blev jag mer och mer vän med Gud. Och nu så känns det som ett enormt stort, varmt, underbart stöd. Jag har ju alltid varit en rätt stark person. Så där, jag är ju, vet ju vad jag vill och är liksom tydlig i mycket. Så där. Men i och med att jag blir sjuk så rasar jag klart den styrkan. Men det nu har gått över och släppt, så kommer en ny styrka fram som jag aldrig har känt tidigare. Och det är helt makalöst. Jag vet inte var den kommer ifrån, men den kom där kolossalt. När jag blev sjuk så blev det så naturligt för mig igen att börja måla igen. Men inte akvarell utan kolja. Så det är det enda jag målar i. Och det passar mig perfekt. Jobba med kol så går det väldigt... Det går pang på rövbetan. Det går snabbt. Det går fort. Det är häftigt att jobba med kol. Jag tycker om att sudda mycket med använda fingrarna mycket. Det är en häftig konstform, tycker jag. Alltså alla de här
ungdomsåren kan man säga. Det är väldigt glada. Jäkla röj. Röj i tid. Det var ju skitkul. Så det, de tycker jag väldigt mycket om faktiskt. Detta är tidigt också faktiskt. Osäker. Otroligt osäker. Men Per hade ju sin fru Åsa. De hade ju liksom sin grej. Och jag var ensam. Så att det var, jag tyckte det var en tuff tid. Och liksom, eftersom vi reste så mycket. Och hade liksom alla mina polar och sånt jag hade hemma. De träffade jag ju aldrig eftersom vi var borta hela tiden. Och vänner och familj och sådär. Så jag var väldigt mycket ensam. Jag kände mig väldigt ensam. Så att det var en period där som var jobbig. Väldigt jobbig. När jag blev sjuk. Det är tufft för att det är två sidor som man ser. Där är frisk och där blir jag sjuk. Så det är två sidor hos mig. Och jag har alltid varit två eftersom jag är tvilling. Och här är det verkligen tydligt hur jag känner mig när jag blir sjuk. Suddenly the change was here. I took your hand, you dried my tears. Na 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 na. Häftigt med The Change. När den kom, hela den texten, och så fick jag liksom en sån andlig känsla. Oerhört andlig styrka. Och det var magisk. Jag vet inte vad som hände, men jag har nästan aldrig upplevt något sånt. För det var som, jag vet inte, det var en annan värld bara. Så det var så tydligt allting. Jag bara skrev texten. Skrev låten, det gick väldigt fort. Och så satt efter så var jag så här, kändes som den här, inte jag, det är någon annan som har skrivit det här. Så det var lite så flummigt faktiskt. So we shine on a new clear day. Det finns ju en låt som tagit mig fram till nu nästan jag att kunna lyssna på överhuvudtaget, och det är The Change. Framförallt den här med symfoniorkestern. För att den text Marie skrev och melodi, det sammanfattas så mitt i prick hur jag kände också när hon blev sjuk. Still we wonder why me. Ja, alltså det var så, det är liksom så två sidor hela tiden. Det är liksom en otroligt tufft och jobbigt. Och sen så är det liksom ändå att man är så jäkla tacksam över att man lever. Så det. Det är jobbigt när folk tycker synd om det. Samtidigt som man tycker det är underbart när folk bryr sig ju. Och liksom undrar verkligen hur man mår och liksom, så man inte är rädda. Så man kan prata om cancer och liksom, utan att bli livrädd. Liksom. Alla vet ju det. Det står i alla tidningar. Det måste ju leva med. New red roses in my hand. Maybe some.
skulle sjunga igen. Liksom. Det var otroligt skönt. Alltså. Jag trodde ett tag inte skulle funka alls. Faktiskt. För att det var så speciell den glädjen att det kom tillbaka. Så det var så stort. Så att det då blev det så. Jag kom åt öronen. Men det är sån styrka i det här. Alltså även om det är svårt så är det så otroligt mycket styrka. Och ja, det är fantastiskt. Så jag liksom ska jag säga det känns som att det kommer liksom bara glädje. Av på något underligt sätt nu. Och det, jag kan inte förklara det. Det kommer tillbaka glädjen liksom. Och uppleva det är jag är så tacksam för. Så det så man kan lika bra skratt. Varför inte? Someday we will understand.